Vid tiden 0.06 utgår spelare nummer 10 för att vara med i Karenas mål. Felix Marcus, driver de två raka till med. Hugo, tar på sig att ta banan, kommer direkt. Come on.
mer framåt! Edwin Panovic.
Sen, jag lovar. Edwin Lena, Edwin Lena, nummer 7.
assisterad av nummer 14, Elias Sjöqvist. Thank you.
Jeppe då. En utvisning i Valentina, nummer 15, Gustav Almanos. Då återstår det en minut kvar av första perioden. Vid tid 19.48 gör Valentina mål av nummer 28, Isak Nilsson, assisterad av Elias Widege, nummer 21. Andra perioden, 12-12 i skott i första. Andra stolpträffen. Snart sitter vi. Fräckt, Simon.
vilken tur. Thank you.
Sigtuna, nummer 15, mål, citerad av nummer 29, Lukas Linde, och 22, Alvin Eriksson. Thank you.
6 gör det vanligt nu när ett mål av nummer 21 Elias Ydehel. Aktier av nummer 28 Isak Nilsson och nummer 7 Wilmer Sonsson. Thank you.
Då har vi skottstatistiken i andra perioden. Tyresö 8 och Vallentuna 17. Vi tackar alla för att ni har deltagit på denna match.